Innan ni kollar på den här vloggen vill jag bara säga en grej. Jag funderar på att ha en vloggmånad. Vad tycker ni om det? Ska jag köra på vloggmånad? Alltså så här, vloggmånad slash videomånad. För jag håller ju på nu med en video varje dag. Men jag funderade liksom på att köra vloggmånad med några vanliga videos som kommer upp någon gång ibland. Och jag vill inte lova mig själv att jag ska göra en vloggmånad för att jag kommer lägga ut många vloggar. Vloggmånad, ja okej, jag gör en vloggmånad med några videos, alltså vanliga videos ibland. Liksom mestadels vloggar, så det kommer liksom bli en vloggmånad. Ni fattar vad jag menar. Och jag såg att Lovisa, alltså Lucky, gjorde så här när hon skulle starta sin vloggmånad för att se om ni ville ha en vloggmånad. Och jag ser det, jag känner att jag kör liksom på samma sak. Så att få den här videon 20 000 likes, så vet jag att ni vill ha en vloggmånad, och då kör jag på en vloggmånad. Så vill ni ha en vloggmånad, så tryck på tummen upp. För jag tycker att det hade varit jättekul att köra på en vloggmånad. Hej på er! Jag vill säga god morgon, om det är inte god morgon, för klockan är typ 3. I know. Antonija hade 25-årsfest igår. Så där konsumerade vi lite alkohol och nu vaknar jag och bara... Eller jag vaknade inte ner, jag vaknade typ 12, men jag har bara legat och degat i sängen typ. Och just nu så, jag beställde så här, beställde hem mat. Så min mat kom precis, så jag sitter och kollar på RuPaul's Drag Race. Och äter thai-mat. Och snart så måste jag gå och handla och sånt där. Så att det får bli en liten... eftermiddag/kvällsvlogg det här. Så häng med hörni! Alltså just nu känner jag verkligen att jag vill gråta. Jag vill verkligen bara lägga mig i säng och gråta typ en timme och bara få ut allting. För jag vet inte, jag får sån jävla bakisångest. Varenda gång jag är bakis så mår jag så jävla dåligt. Alltså det känns som att ångesten bara kommer och bara slår mig i ansiktet som en jävla vägg verkligen. Alltså så här, från det att man vaknar till det att, alltså typ hela dagen egentligen, tills det att man somnar igen. Så jag mår så jävla piss. Och jag har liksom snackat med vissa om det här med bakisångest, och vissa säger att det beror på att när, alltså typ så här, när alkoholen ska gå ur kroppen eller något, och det blir någon så här kemisk grej, att det är liksom kemiskt förklarligt att man får bakisångest. Och det är inte bara så här individuell grej, utan man får bakisångest. Men får ni bakisångest, ni som dricker alkohol här över 18 liksom? Jag måste gå och handla snart. Jag tänker att vi ska göra det tillsammans, och sen så händer det vad som händer den här dagen. Jag vet inte. Och jag känner mig så jävla opeppande, och ni sitter där nu och kollar på mig och bara... Vad är det som händer? Varför är du så jävla tråkig? Jag vet inte. Det är en sån här dag idag. Och jag känner att ni får se varenda jävla sida jag har, för att jag tycker bara att det... Vi blir mer personliga och lär känna varandra bättre då, för att alla mår inte bra varje dag. Jag tänkte att jag skulle visa lite så här små saker under videons gång som jag har fått hem från Mad Lady. För den här videon är i samarbete med Mad Lady. Och med rabattkoden THOMASOKT så får ni 50% rabatt fram till den 28 på madlady.se. Första grejen är det här. Alltså jag kommer inte ens säga någonting. Jag la ut en bild på Instagram. Look at this. Det är så här röd smokey eye. Det är så fucking snyggt. Och jag har haft det liksom, alltså varje gång jag sminkat mig sen den bilden, som jag sminkat mig så där. Jag älskar det här. Det här är Manny MUA's samarbete med Makeup Geek. Och den här paletten, den är så jävla fin. Nu måste jag gå och handla. Innan vi går och handlar så tänker jag att vi ska kolla på vad det är man behöver. Så här ser det ut i mitt kylskåp. Jag vill inte att det ska se ut här i mitt kylskåp. Alltså det är så jävla tråkigt. Vad är det här liksom? Det är sushi. Vad heter det? Sushi soja. Det här har inte jag vågat testa. För att när jag köpte dem så var det någon som sa att de var äckliga. Och jag har inte vågat testa dem. Gött bullar. Mozzarellaost kan man lägga där. Det här är så jävla gott. Har alltid svamp hemma för att man kan lägga det i vad som helst. Vindruvor har jag. Men jag måste köpa mer mjölk. Mer sån här. Vilket jävla program det är, så jag älskar det. Jag vet inte, jo ost. Ost behöver jag. Och så vill jag köpa mer umf. Alltså för det som inte har testat umf, det är så jävla gott. Jag kan visa sen i med affären. Jag har vitlök. Har jag pasta? Jag kan köpa pasta också. Alltså vänta, jag måste skriva upp det här. Ja, vi får se. Jag har alltid en sån här jävel som går till affären och bara, men just det här ska jag, det här ska jag, det här ska jag ha. Medan andra är så här, man skriver upp exakt allting. Vänta, ost.
Så. Medan andra är så här bara att de skriver verkligen upp allting och går till affären och bara plockar och sen drar. Jag går i affären och bara, hade varit nice med lite la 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 la. Okej, skitsamma. Nu går vi och handlar. Vänta, Joel ska komma först då, för han ska åka till Lovisa. Och han ska svänga förbi här för att hämta upp Lovisas smink. För Lovisas smink ligger liksom inne i mitt sovrum. Och han ska svänga förbi och hämta det. Så att först kommer Joel hämta Lovisas smink. Och sen kan vi åka och handla. Fucking finally. Hallå där. Jag och Kylie ska ha filmkväll ikväll. Alltså det är verkligen exakt vad jag behöver. Så att jag ska vänta på henne så att hon ska komma hit. Och så ska vi gå och handla tillsammans, tror jag. Jag tänkte fråga en grej. Jag sitter och kollar på RuPaul's Drag Race. Och jag har sett typ den där jävla säsongen. Så jag kollar om nu. Och jag kollar om säsong 4 nu. Vilka är era favoriter? Alltså om vi räknar alla säsonger. Jag har så här vissa favoriter. Och bland annat typ så här Adore Delano, Bianca Del Rio. Alltså de här legendary ass bitches. Men alltså de, säsong 6, alla där är typ assköna. Här säsong 4 är typ såhär Latrice Royale är ju, I love her. Nu ser det som skit här, jag vet. För att jag och Lovisa satt här och sminkade oss och typ kaosade sönder det stället. Men i min inredningsvlogg som jag la ut för någon dag sedan bara, så var det många som undrade om jag har någon tv. Och ja, men den står inne i mitt sovrum. För att jag vet liksom inte vart jag ska ha den. Jag vill köpa en tv-bänk, alltså bara en liten tv-bänk. Sen när jag får min soffa och ställa ut den i vardagsrummet där ute. Men det har inte varit den, så nu står den här. Look who's here. Nej, jag är jättesjuk. Ja, men jag är så fucking jag är så jävla seg. Nu är vi på väg mot affären. Alltså jag vet fortfarande inte vad jag ska köpa. Det här är ett så jävla problem, verkligen. För att om man går till affären när man så här, för just nu känner jag typ äcklas av mat sen jag tryckte i den jävla thai-grejen. För jag är typ asmätt samtidigt som jag är så här lite halvseg bakis. Och jag känner bara att jag vill inte se mat typ. Så nu kommer det vara så här, jag kommer bara, vill jag ens ha ost? Och sen imorgon på morgonen kommer jag bara, ost! I och med att vi ska ha filmkväll så vill vi köpa lite chips och sånt. Alltså fast jag känner just nu att såhär bara, fy fan vad nasty. Men när vi sitter på filmen och vi sitter där, fy fan. Jävla buttricks. När vi sitter på filmen och ska liksom kolla på skiten, då kommer vi vilja ha chips. Så, vad ska man köpa för chips? Jag vet aldrig vad jag ska köpa för chips. Jag har ätit alla här. Du är så jävla chips-o. Jag har ätit alla här. Doritos. Ska vi köpa det här? Åh, jag är i guacamole och ha dem. Ska vi köpa guacamole också? Nej, men gör. Fast du har ingen kvinna. Jo, det är jätteenkelt. Ja, men jag orkar inte. Alltså jag har blivit taggad av Jimmy att göra den här pumpa-taggen. Så jag måste liksom köpa en pumpa, men jag vet inte vart fan köper man en pumpa. Var köper jag en pumpa, helt seriöst? Inte på Ica, tror jag inte. Kan man inte köpa pumpor här? Det är jättejobbigt för att jag gick och frågade en och såhär, var kan man köpa pumpor, jag måste fucking snygg. Jag tänkte inte på det när jag gick fram till honom, sen kollade upp här och så bara, halleluja! Skitsamma, här är pumporna, men de är så jävla små. Jag kan inte ha en sån här pumpa, jag måste ha en stor jävel. Ska du göra en pumpa-tag? Ska du göra det? Den här, jo. Jag måste sluta dricka energidryck, det är inte fucking bra. Kaffe, dock. Kommer fan mig inte ge upp. Var finns kaffe? Jag måste lära mig den här butiken bättre, för nu går jag bara runt här varje gång och bara... Kasta. Oh fuck, jag kastade mitt på chipsen, jävlar. Mitt på dörren. Det här är bland det godaste som finns. Alltså skojar jag i. Det är så jävla gott. Okej, ska vi se den här jackan mitt i butiken. First of all, as stor luva. Hej. Second of all, alltså själva jackan är bara stor, hela jackan. Alltså jag älskar den. Looks like this.
Så det här är liksom så här, min nya favoritjacka. Cheap Monday är ni från. Så länkar till alla kläder och sånt finns nere i beskrivningen. Ost. Pussy. Jag vill ha ost, okej. Vad fan ska jag med sån här stor ost? Kan man? Ja. You're welcome. Här. Alltså, jag kommer inte över den här snygga jävla människan som jobbar inne på affären. Alltså, men det var så jävla kul för jag bara, hej, har ni pumpor? Så är det osexigaste man någonsin kan fråga. Har ni pumpor? Och så kollar han upp och jag bara, Oh, loud. Hey, okay, fuck that shit. I didn't need a fucking inviting you. Yeah. Trick or treat. Vi ska hem nu, vi har handlat. Jag vaknade i morse och sen så såg jag så här att det var någon som hade lämnat en kommentar på en video. Och där stod det så här, bara, ah, han går på den här och den här vägen, han bor här och här och här. Och jag menar, jag... Det var en sån här kommentar, man bara okej, okay, who the fuck cares. Men jag blev så jävla irriterad. För att alltså, det enda den här människan vill få ut av den här kommentaren är ju så för att folk ska få reda på min adress och typ så här komma hem till mig och lalalala. För att den här människan obviously vet att jag inte uppskattar om folk hade kommit hem till mig och typ bankat på min dörr och sånt här. Så blev jag bara så här, alltså varför ens lämna en sån kommentar? Jag bara, what the hell? Ja, anyway. Jag och Kylie ska göra så som jag och Sara gjorde när vi hade filmkväll. Och det var att ställa upp, alltså tvn i, där. I liksom slutet av sängen. Och bara... det blir som en bio typ, för man sitter här och så har man tvn liksom jättenära. Man bara, oh my god. Så det är skitnice. Men det jobbigaste är sen att så här, om man blir så här trött till en film så kan man bara stänga av den och somna. Utan man måste ta ner tvn och sånt shit från sängen. Anyway. Jag har kommit hem och jag vill ta ett jättestort glas cola. De här är det bästa som finns. Alltså det är verkligen det. Man spiller ingenting och man kan bara gå runt som en jättestor bebis som om ur nappflaska typ. Man bara, fy fan vad nice. Oh my god. En annan grej som jag är jävligt taggad på att visa er, det är de här två. Here you have. Det är två stycken liquid lipsticks i formmärket Ofra. Och om ni kollar på så här beauty gurus, alltså internationella beauty gurus, typ Nikki Tutorials, Manny MUA, whatever. De snackar ganska mycket om Ofra. Och jag vet att speciellt Nikki har sagt att hon tycker om de här jättemycket. Så jag ville verkligen testa dem och det var så jävla nice när Madeline hade dem inne. Så att den här heter Bel Air. Den som är lite mer, alltså båda två är nude, men den här är lite mer rosa-aktig och är skitfin verkligen. Den andra heter Dubai och är lite mer brunaktig, fortfarande alltså så här nude och jättefin. Jag älskar de här. Och jag har testat den här, Bel Air, och den sitter skitbra. Så att I'm happy with these. Om ni känner mig rätt så vet ni att jag älskar liquid lipsticks, så jag har två stycken till. Men de här är från Jared Cosmetics och det här är Skinny Dip. Och Invasion. Det här är Skinny Dip. Och Invasion är lite mer grå, lila, mörkare liksom. Jag har lite disk som jag måste göra. Så jag tänker att jag fixar det nu. Och sen ska jag hälla upp lite Doritos. Och sådär, lite mer färglig. Så ska vi sitta och ha filmkväll. Men jag tänkte fråga en grej. Tycker ni om sådana här vloggar när jag liksom bara är hemma? Och typ myser här hemma? Eller alltså... Tycker ni det är roligare med vloggar när man har mer att göra? För det här har verkligen varit en sån här dag. Jag har bara chillat, tagit det lugnt och pratat med en kamera och pratat med er liksom. Och jag tyckte att det har varit jättemysigt. Men vill ni ha såna här vloggar? Tycker ni det är nice? För att jag har verkligen ingenting emot att göra såna här vloggar. Jag tycker bara det är jättetrevligt att prata med er liksom. Men vill ni ha såna här vloggar? Eller tycker ni att det är så här, det är onödigt att se en vlogg när man ändå är på typ samma ställe hela tiden och jag var liksom och handlade. Okej, det är kul att kolla på det. Jag älskar att kolla på när folk handlar. Men ja, tell me. Nu ska jag diska.
här var inte alls guacamole. Det var gott, men det var inte guacamole. Alltså, vi har fortfarande inte påbörjat vår jävla filmkväll. Vi bara sitter här. För jag kom på att jag ska upp till dit imorgon och spela in en grej på Splay. Nu får ni veta senare vad det är. Och Kylie ska göra klart sin shit. Så vi sitter här och jobbar. Fuck vad det här programmet är högljutt. Alltså, det är helt sjukt. Wow, yeah! Wow! Lip sync for your life! Man bara, håll käften, för fan. Vi ska göra klart det här. Alltså, och sen ska vi ha filmkväll. Vilken liten roda det här, alltså. Här har vi sista grejen från Mad Lady. Det är liksom, det är en tröja, en kortärmad med polo och en dragkedja i mitt. Jag älskar såna tröjor. Och jag brukar använda den så här. Alltså, jag stoppar in den i ett par byxor och sen tar ett skärp på och spänner åt som fan så att den ska sitta där den sitter. Så sitter den jätteslimmat och jag älskar det. Så den är liksom, den är helt svart och det är ribbat tyg liksom. Det här som är så sträckigt, jag vet inte hur mycket ni ser här, men anyway. Så ser den ut. It's super duper cute. Nu är vi äntligen klara med allting och nu 17 år senare ska vi börja ha filmkväll. Vi sa verkligen så här, klockan 6 så började vi säga så här, men ska vi kolla på en film? Så bara, ja, jag ska bara redigera lite, sa Kylie. Och sen så jag bara, men det kanske jag också borde göra. För då har vi båda satt oss ner och nu sitter Kylie och svarar på mail och jag redigerar klart min video. Och jag ska välja en film nu. Vad vill du se, frågar jag. Fucking korrfilm. White Chicks, hoppigt av nice sån här. Ska vi kan vi snälla se White Chicks? Ska vi göra det? Jag kommer typ inte ihåg den. Jag såg den. Jag älskar den. White Chicks. Vi ska se White Chicks. Hörrni, jag tänkte avsluta den här vloggen, men jag tänkte ta dagens fråga så länge. Så att om ni har dagens fråga till nästa vlogg, alltså så här, om jag ska fortsätta med vloggmånad och så, om ni vill ha det. Så skriv gärna det under den här videon, så kan ni liksom skriva det på varje vlogg så här. Så kan jag bara välja en dagens fråga allt eftersom jag vloggar mer och mer. Men fan kom frågan ifrån då? Michelle Larsson som undrar, hur går det med din tumnagel? Det här var på Twitter då alltså. Och kolla på den. Det går faktiskt relativt bra. Alltså den har inte vuxit ut helt hållet och den är lite, ser lite bucklig typ. Men det som är liksom bakom det buckliga, det är vanlig nagel igen. Så att den håller på att växa och det går bra tror jag. Så att om några veckor så ska jag sätta på nagel på den nageln också. Alltså fake nagel på min riktiga nagel. Ja, det där var allting för den här videon. Och stay flawless, I love you, bye. Hör ni. Bye.